ögonblick är allt som behövs för att skapa ett minne för livet. Det är de ögonblicken, de stunderna som etsar sig fast för alltid. Stunderna som räknas, samlade på en plats när vi har satt guld. Nu tillgängligt även hos Kom Hem. Nu är TV1000 bättre än någonsin. Beställ ditt abonnemang redan idag. Påsk på TV1000.